Välkommen till Aktiespararna och digitala aktiekvällen. Vi kommer nu att få en presentation av bolaget ProLight Diagnostics. Och den som ska presentera bolaget för oss heter Ulf Bladin och är företagets vd. Själv heter jag Lars Håkansson och är moderator. Vi ser fram emot din presentation, så varsågod Ulf. Visste du att var 40:e sekund så drabbas en person av hjärtinfarkt i USA? I Sverige drabbas 3 personer varje timme av hjärtinfarkt. Och för var en som drabbas och deras anhöriga så är det här en omskakande upplevelse som i värsta fall kan ha dödlig utgång. För att kunna säkerställa en snabb, korrekt diagnos tidigt i vårdförloppet så är det därför av största vikt att man kan genomföra blodtester nära patienten och få högkvalitativa provsvar fortast möjligt. Och istället då för att som idag tvingas vänta timmar till kanske en dag på resultat från ett sjukhuslaboratorium så kan patientnära tester, som på engelska då kallas point of care testing, ge betydligt snabbare svar. Helst inom 10 minuter. På ProLight Diagnostics då utvecklar vi point of care-system för snabba, korrekta diagnoser av akuta tillstånd som till exempel hjärtinfarkt. Jag heter Ulf Bladin och jag är vd på bolaget sedan 1,5 år tillbaka. Och den här presentationen som jag kommer hålla nu kommer ta lite drygt 20 minuter. Och därefter har vi då som sagt tid för frågor. Och agendan den ser ut som följer. Låt mig börja med att beskriva kundbehov och marknaden. Och därefter kommer jag presentera vårt arbete med affärsutveckling som ledde fram till förvärvet av det brittiska bolaget Cyrus Diagnostics. Jag vill sedan berätta lite mer om vår kommande företrädesemission där teckningsperioden börjar löpa den 7 och håller på till den 22 mars. Och sist men inte minst vill jag berätta hur vi avser att använda kapitaltillskottet. Ja, den stora vinsten med point of care-tester det är att den kan utföras nära patienten. På exempelvis en vårdcentral, en akutmottagning eller ett äldreboende. Och då inte vara beroende av det stora sjukhuslaboratoriet. Och till skillnad mot de stora, tunga, fasta instrumenten på ett sjukhuslabb så är alltså point of care-instrumenten små, mobila instrument som ska också leverera snabba och korrekta provsvar. Det finns många akuta tillstånd då man vill ställa en tidig och korrekt diagnos. Och för att kunna säkerställa om patienten drabbats av en hjärtinfarkt då mäter man proteinet troponin som är den ledande markören vid hjärtmuskelskada. Idag utförs det här testet på sjukhuslaboratorier med tekniskt krävande utrustning där det som sagt kan ta timmar och ibland en dag innan behandlande läkare får tillbaka provsvaret. Det här har lett fram till att högkänsligt troponin efterfrågas i point of care-format med snabbare provresultat. Helst inom 10 minuter och då direkt till vårdgivaren där patienten befinner sig. Så vilka är då vinsterna med att kunna testa högkänslig troponin på en liten mobil point of care-plattform? Jo, genom att upptäcka eller utesluta en hjärtinfarkt tidigt i vårdkedjan så kan man då ge betydligt snabbare vård till de drabbade. Man kan undvika onödiga sjukhusvistelser och man kan spara in stora vårdkostnader för de som inte är drabbade. Ja, hur stor är då marknaden för point of care testing och inte minst för troponin? Ja, värt att notera det är ju här att point of care-marknaden har vuxit kraftigt under de senaste årens covid-pandemi. Vi ser en tydlig trend att allt fler tester flyttas ut från de stora sjukhuslaboratorierna närmare patienter och behandlande vårdgivare.
Och som framgår på den här bilden så uppgick då den globala point of care-marknaden till ungefär 29 miljarder dollar under 2020. Och den beräknas öka till närmare 52 miljarder dollar under 2027. Det här innebär då att den årliga tillväxten är ungefär 7,4%. Och det finns ju flera trender här än covid-pandemin som gynnar marknadsutvecklingen för point of care-testing. Det är den åldrande befolkningen i västvärlden, det är digitaliseringen inom vården och ökade investeringar inom forskning och utveckling. Den globala marknaden då för hjärtmarkörer, den uppgick i fjol då till 9 miljarder dollar och den beräknas öka till närmare 15 miljarder dollar under 2027. Och till sist här så framgår det då också att försäljningen för den enskilda markören troponin, den uppgick då till hela 2,3 miljarder 2017 och den beräknas öka till närmare 3,6 miljarder i år. Ja, låt mig då summera kort här vad jag presenterat så här långt. Det finns alltså ett uttalat kundbehov för point of care testing. Och den globala marknaden den är mycket stor med hög årlig tillväxttakt. Vilket då ger en stor potential för värdestegring för point of care-system som kan tillmötesgå marknadens krav och efterfrågan. Så vad gör då ProLight? Jo, på ProLight arbetar vi med detektion av proteiner genom ljus i ett optiskt system. Och vårt flexibla point of care-system som heter Microflex består då av testkort och instrument. Det som särskiljer vårt point of care-system är bland annat att blodprovtagningsröret är integrerat direkt i den här automatiserade processen. Och det här förenklar då arbetsflödet genom att flera manuella steg kan elimineras som pipettering och mätning och centrifugering. Utvecklingen av vårt point of care-system har skett då tillsammans med, vill jag påstå, den ledande teknologiutvecklaren The Technology Partnership i Cambridge. Idag har TTP cirka 200 forskare och ingenjörer anställda som arbetar med flera av de ledande life science-bolagen. Och det här tekniska partnerskapet med TTP det utgör ju då en väldigt viktig del av vårt utvecklingsarbete. Och det säkerställer samtidigt hög kvalitet enligt internationella standarder. Och genom att TTP delvis fått betalt för sitt arbete i aktier är de även delägare i ProLight och visar därmed stor tilltro till vårt bolag och vår teknik. Och för innevarande år så har de än en gång accepterat en lock-up för hela sitt aktieinnehav i ProLight Diagnostics. Ja, A och O när man arbetar även med produktutveckling det är att man håller sig kontinuerligt uppdaterad kring kundens behov och efterfrågan. Och just därför så genomförde vi en marknadsanalys. Och i den här marknadsanalysen så framkom det att kunder och potentiella partners de efterfrågar snabba provsvar. Ja, tidigare då räckte det med 20 minuters svarstid. Men idag så ligger den här förväntade på halva den tiden, alltså 10 minuter. Kunden de vill ha enkla och lätthanterliga point of care-instrument. De vill också ha möjlighet att kunna välja mellan om de vill ta blodprovet från armen eller fingret. Det beror lite på den kliniska situationen. Och en allt viktigare parameter, det har priset blivit. Så därav så är det väldigt viktigt med låga produktionskostnader för både testkort och instrument. Och dessutom så önskar kunden idag möjligheten att kunna inkludera fler biomarkörer och kunna testa de här samtidigt, vilket då benämns multiplex. Ja, resultaten från den här marknadsanalysen det medförde då att innan investeringarna i det tredje utvecklingssteget med enbart högkänsligt troponin kunde påbörjas
Då beslutade styrelsen att vi ville invänta en utvecklingsplan från TTP för att möta de här ovanstående önskemålen. Och samt för att vi ville få tydligare svar kring potentiella partners investeringsvilja. Parallellt så intensifierade vi också då arbetet med affärsutveckling. Och det är med syfte att vi ville identifiera och skapa samarbeten med en eller flera industriella aktörer. Vi ville undersöka möjligheten till utlicensiering eller en avyttring av tekniken. Och under de här diskussionerna som vi har haft med potentiella partners, då framkom det att det fanns ett stort intresse att kunna flytta över existerande tester från stora centrala laboratorier till mindre kliniker med små egna laboratorium och point-of-care-instrument, vilket då benämns distributed testing. Och enligt TTP så finns det då stora kostnads- och tidsbesparingar som kan uppnås för bolag som nu vill erbjuda sina befintliga tester till den här växande marknaden. Styrelsen beslutade därför att vi gav TTP uppdraget att utveckla ett nytt universellt testkort för distributed testing. Och det här arbetet påbörjades i januari och kommer pågå resten av året. Och styrelsen då tillsammans nu med TTP bedömer att det här särskilda utvecklingsprojektet kommer att stärka den pågående dialog som vi för med potentiella industriella partners. Ja, inom ramen för arbetet med affärsutvecklingen så har vi då även noga bevakat utvecklingen av nya teknologier och utvärderat om de kan komplettera bolagets erbjudande så att ProLight kan bli ett helt unikt bolag inom point of care testing. Och efter analys och utvärderingen av många bolags nya teknologier så stod det klart att den mest banbrytande och den med störst potential, det var brittiska Cyrus Diagnostics. Då betalningen här om 65 miljoner sker med enbart nyemitterade aktier så kommer alltså ingen kontantbetalning att äga rum överhuvudtaget. 30% erläggs nu strax vid samband med closing. Och de resterande 70% kommer erläggas under de kommande 2 åren. Under förutsättningen att förutbestämda milestones då har uppnåtts från Cyrus Diagnostics. Och samtliga nyemitterade aktier kommer också ha en lock-up-period fram till slutet på 2025. Och då förvärvet nu sker med enbart nyemitterade aktier så kommer då vår befintliga kassa och kapitalet från den kommande företrädesemissionen att kunna investeras till fullo i det gemensamma bolagets fortsatta utveckling. Ja, vän av ordning kanske undrar då, vad tillför Cyrus Diagnostics till ProLight? Jo, Cyrus Diagnostics de har utvecklat en helt ny banbrytande point-of-care-teknik för digital immunanalys. Där enskilda molekyler kan räknas digitalt från så lite som en droppe blod. Den här patentsökta tekniken då, som även har möjlighet till multiplex, den möjliggör då mätning av biomarkörer med oerhört låga detektionsnivåer. För er som kommer ihåg fysiken, här pratar man ända ner till femtomolar, alltså 10^-15, oerhört låga nivåer. Med en svarstid på 10 minuter eller mindre. Och enligt vår kännedom så finns det inget annat existerande point-of-care-system som bedöms kunna utföra dessa analyser med sån enkelhet och känslighet. Ja, point-of-care-systemet då, det består av ett lätthanterligt testkort och en mobil analysenhet. Endast en droppe blod krävs för att genomföra testet. Det kräver alltså inga dyra komponenter eller dyra förbrukningsvaror. Och en av de stora fördelarna är just enkelheten som i sin tur då skapar låga produktionskostnader. Den här tekniken den ligger då helt i linje med ProLights existerande strategi, det vill säga att vi ska kunna mäta
extremt låga koncentrationer av biomarkörer, som exempelvis då högkänslig troponin. Som jag nämnt här nu så bygger då Cyrus teknik på digital immunanalys, som innebär att varje molekyl kan räknas. Men hur går det här till då? Jo, varje molekylbindning, den bleker en fläck på ett fluorescerande skikt och kan därigenom räknas digitalt. Man får härigenom då en ultrakänslig plattform där biomarkörerna kan upptäckas i mycket låga koncentrationer med hög känslighet och precision. Istället då för att de här stora, dyra, komplexa laboratorieinstrumenten, så kan då Cyrus Diagnostics erbjuda en digital immunanalys i point-of-care-format. Och vår målsättning nu är att kunna erbjuda de här nya och i många fall avgörande ultrakänsliga testerna för ett snabbare omhändertagande av olika akuta sjukdomstillstånd till ett konkurrenskraftigt pris. Och Cyrus nya banbrytande teknik här då, det kan då innebära ett paradigmskifte inom point of care, i och med att de även öppnar upp möjligheten att man kan utveckla helt nya ultrakänsliga point of care-tester inom en rad olika kliniska områden som tidigare bara varit möjligt att genomföra på de här stora specialiserade laboratorierna. Och några exempel på möjliga framtida kliniska områden är då inom neuropatologi, såsom demens, traumatiska hjärnskador, dysfunktioner i immunsystemet som sepsis eller autoimmuna sjukdomar och virusdetektion som covid. Ja, under de två senaste årens covid-pandemi så kan det knappast undgått någon att idag är det PCR-tester som rekommenderas för att säkert upptäcka covid. Men svarstiden är väldigt lång, flera timmar till en dag beroende på system. Men med Cyrus diagnostisk point of care immunanalys, då kan man faktiskt uppnå lika god känslighet eller bättre än PCR-testerna för att upptäcka smittsamma viruspartiklar. Men med den högst betydande skillnaden att svarstiden bara är 10 minuter. Ja, vilka är då grundarna till Cyrus Diagnostics? Jo, de består av ett mycket kompetent team. De har lång och bred erfarenhet inom in vitro-diagnostik och utveckling inom framförallt point of care-tester och systemutveckling. Och de har redan tidigare utvecklat ett annat point of care-system hela vägen från koncept till CE-märkning, där de framgångsrikt genomfört en exit på det till Novartis för 90 miljoner dollar. Och de här fyra grundarna är kort Steve Ross, Eileen McGettrick, Julie Richards och Paul Monaghan, som samtliga kommer att bli kvar och jobba i det gemensamma bolaget. Och lite kort är att deras syn här nu, när de blev uppköpta av Cyrus, det sammanfattas rätt väl av Paul Monaghan, som sa att Cyrus är mycket glad över sammanslagningen med ProLight Diagnostics. ProLight är en ideal partner för oss och de delar vår strategiska vision att revolutionera patientvården genom att ge klinikerna de verktyg som de efterfrågar för att kunna ställa diagnos nära patienten. Vi har utvecklat banbrytande teknik för att kunna räkna enskilda molekyler och vi bedömer att synergin av de två bolagen kommer att möjliggöra att få produkten snabbare till marknaden, vilket i slutändan kommer att gynna patienten. Jag kunde inte hålla med Paul mer än vad han säger. Och jag kan bara säga att vi är så glada för att få in deras kompetens och erfarenhet i bolaget. Det kommer bli ett väldigt viktigt tillskott för oss i vår fortsatta utveckling. Och tillsammans planerar vi nu att utveckla de främsta och innovativa point of care-systemen för marknaden. Inte bara för hjärtmarkörer som högkänslig troponin, utan för många andra kliniska områden. Ja, en av de främsta styrkorna med Cyrus är deras digitala immunanalys, det är enkelheten och dess låga produktionskostnad. Och jag bedömer verkligen att det här gemensamma bolaget är oerhört väl positionerat för att kunna bli en av de främsta aktörerna på point of care-marknaden. För att vi ska lyckas nu med hela den här utvecklingen så har vi beslutat att genomföra en företrädesemission av units och cirka 77 miljoner som godkändes av den extra bolagsstämman här i förra veckan.
där en unit består av en aktie och två teckningsoptioner. Men mer om det här kan ni läsa om på vår hemsida. Så under förutsättning att vi når fulltäckning i vår emission, inklusive då teckningsoptionerna, så bedömer vi att kapitalet kommer att räcka för att ta Cyrus Diagnostics banbrytande point of care-system hela vägen fram till en godkänd produkt. Och det kompletterande kapitalet från den kommande företrädesemissionen, det kommer då att användas för vidareutveckling av våra två kompletterande system som är då Cyrus Diagnostics och vårt Microflex point of care-system. Och vi har då en rad olika aktiviteter som vi ser här på bilden som kommer ta Cyrus Diagnostics hela vägen fram till en godkänd produkt. Och det får jag berätta mer om i nästa möte. Och vidare att vi också kommer att vidareutveckla Microflex point of care-system. Där vi hoppas då i samråd med en potentiell partner kunna besluta om det tredje utvecklingssteget. Så slutsatsen och sammanfattningen från min sida blir att idag finns det ett uttalat behov för point of care-tester som kan mäta biomarkörer i låga koncentrationer med hög känslighet och precision. Och här har Cyrus Diagnostics utvecklat en helt ny banbrytande teknik för digital immunanalys där enskilda molekyler kan räknas digitalt från en droppe blod med en svarstid på så lite som 10 minuter. Och enligt vår kännedom så finns det inget annat existerande point of care-system som bedöms kunna utföra de här analyserna med sån enkelhet och oerhört låga detektionsnivåer. Och Cyrus nya banbrytande point of care-teknik, det kan då innebära ett paradigmskifte inom point of care för klinisk diagnostik. Och därmed så ser vi en stor potential till värdeökning för ProLight Diagnostics. Och med det så vill jag tacka för er uppmärksamhet. Och därmed så har vi väl också några minuter kvar för frågor. Stort tack Ulf för en spännande presentation. Vi har fått en tittarfråga. Jag tänkte jag skulle börja med den. Utvecklingen har pågått i 5 år nu. Hur nära är ni en färdig produkt? Vad kan du säga där Ulf? Ja, vi jobbar ju nu oförtrutet vidare. Och vi vill också då anpassa oss efter kundernas efterfrågan. Det var det som jag visade i marknadsanalysen. Och där har vi nu en dialog som pågår med potentiella industriella partners för att se om vi tillsammans kan göra en utveckling. Vi har ännu inte fått ett konkret svar, men vi hoppas på nu i och med den utveckling vi gör inom distributed testing att det här kommer förbättra den dialogen ytterligare så att vi kan komma fram gemensamt och därefter kunna uttala oss om det mer exakt när vi är framme vid en färdig produkt. Hur långt kvar upplever du att Cyrus Diagnostics har med sin produkt? Den här point of PCT, POCT-tester måste ha fått ett fantastiskt uppsving egentligen genom covid, tänker jag. Ja, det stämmer. Hela marknaden har fått ett enormt uppsving av att patienter och även vården ser ju stora vinster med att kunna göra testerna nära patienten där de befinner sig. Ja, ni använder ju POC-tester idag för att framförallt kolla om patienten har fått hjärtinfarkt. Men vad jag förstår så kan ni då göra tester på fler sjukdomar. Och kan du berätta lite grann om den här tekniken? Ja, under de senaste 50 åren då har det faktiskt skett en fantastisk utveckling inom klinisk diagnostik som bland annat gjort det möjligt att upptäcka cancer, hormonrubbningar och hjärtsjukdom. Och stor framgång har då skett just genom immunanalys av blodet. Men där är det så att den existerande tekniken nu, den har ju under, vill jag påstå, kanske nått sin gräns vad gäller känslighet och noggrannhet. Att tillförlitligt kunna mäta riktigt låga koncentrationer av den sökta biomarkören. Och känsligare metoder har därför utvecklats nu där man mäter individuella molekylbindningar digitalt. Och de här nya ultrakänsliga, vill jag påstå, testerna,
möjliggör då även att många potentiellt nya intressanta biomarkörer kan tas fram. Men den här digitala metoden, den har ju hittills krävt väldigt stora och dyra komplexa instrument som då bara finns på specialiserade laboratorier. Det som är banbrytande nu med Cyrus och deras teknik, att de har fått ner det här på en point of care-plattform där man alltså kan mäta individuella molekyler digitalt på de här små bärbara point of care-instrumenten och då till en bråkdel av kostnaden jämfört med de stora komplexa laboratorieinstrumenten. Och det är därför som vi ser att vi har en väldigt stor potential att kunna erbjuda de här nya, i många fall livsavgörande, ultrakänsliga testerna till ett överkomligt pris och göra dem tillgängliga för sjukvården för ett snabbare omhändertagande av diverse olika akuta sjukdomstillstånd. Låter bra. Hur lång tid kommer de här pengarna nu som ni tar in, de här 77 miljonerna, att räcka, tror du? Ja, under förutsättning att vi nu når full täckning i emissionen inklusive täckningsoptionerna, de här TO4 och TO5, så bedömer vi att kapitalet kommer att räcka för att ta Cyrus Diagnostics banbrytande point of care-system hela vägen fram till en godkänd produkt och därefter en kommersiell lansering. Upplever du att den här nya tekniken som ni nu får via det här köpet, att den har en större framtid så att säga än den nuvarande tekniken som ni har idag? Jag skulle säga att de här två teknikerna kompletterar varandra väldigt väl. Givetvis är det så att med den nya digitala immunanalysen så öppnar den ju upp dörrar till helt nya tester som sagt, som tidigare inte varit möjliga att genomföra på de existerande point of care-instrumenten. Så det blir otroligt spännande att kunna kombinera dessa två vitt skilda point of care-system. Om man investerar i bolaget nu, Ulf, vilket tidsperspektiv tycker du att man ska ha på sin investering? Det är svårt att säga om, för varje enskild aktieägare har ju olika avkastningskrav och tidsperspektiv på sin investering. Och rent generellt skulle jag vilja säga att prislappen på utvecklingsbolag, de stiger ju i takt med att riskerna i utvecklingsprojektet minskar och att man kan visa upp tydliga kliniska resultat. Så ju närmare man kommer en kommersiell lansering och godkänd produkt, desto högre prislapp och därmed en högre exit kan det bli för bolaget. Vårt mål det är att våra produkter ska komma de här behövande patienterna till nytta så fort som möjligt. Och om nu en potentiell industriell partner bestämmer sig för att delta och saminvestera i våra utvecklingsprojekt, då skulle jag vilja säga att då kommer det här gå betydligt fortare. Kan du säga någonting om när du tror att ni går ifrån att vara ett utvecklingsbolag till ett säljande bolag? Handlar det om 3 år eller 5 år? Vågar du dig på att gissa någonting där? Nej, jag tycker vi är ett utvecklingsbolag. Jag tycker det här är väldigt spekulativt och vi har valt att vi lämnar därför inte några prognoser på det än, utan nu tar vi ett steg i taget och vi kommer informera marknaden så snart som vi har något ny väsentlig nyhet att rapportera. Till sist då, avslutningsvis, Ulf, vilka tycker du är de största möjligheterna och riskerna för ert bolag just nu? Ja, vad gäller riskerna, då skulle jag vilja säga att konsekvenserna nu av det här pågående hemska kriget i Ukraina, de är ju svåra att överblicka även för oss. Men jag skulle säga att idag skulle jag bedöma att den största risken är att vi inte snabbt nog får tillgång till resurser och kapital för att kunna driva utvecklingen framåt i den takt vi önskar. För att kunna erbjuda patienter och sjukvård de här främsta och innovativa point of care-systemen på marknaden. Så att de ska kunna ställa tid och korrekt diagnos. Och på din andra fråga om möjligheterna, där bedömer jag verkligen att ProLight Diagnostics kan bli ett helt unikt bolag inom point of care testing. Cyrus, de tillför nu oss en
helt banbrytande teknik för digital immunanalys. Där som sagt enskilda molekyler kan räknas digitalt från en enda droppe blod. Och den här unika ultrakänsliga tekniken, den möjliggör som sagt mätning av biomarkörer med oerhört låga detektionsnivåer med hög känslighet och precision. Så med vår nya teknik så ser jag att vi kan revolutionera patientvården genom att ge klinikerna de verktyg som de efterfrågar för att kunna ställa en korrekt diagnos nära patienten. Stort tack Ulf för att du ville vara med och presentera bolaget idag. Tack.